Ja, Mattias Olinder, back från Övik, eller egentligen från Kramfors då. Jag flyttar ner hit nu i Frölunda och börjar spela här i Frölunda. Jag skulle säga tvåvägsback. Gillar att följa med anfall och skapa lite målchanser. Men jag tror jag spelar ganska enkelt i försvarszon. Ganska bra första pass, hoppas jag. Men sen gillar jag väl att vara kreativ i anfallszon. Hoppas jag bjuder på någonting extra. Hoppas jag på någon bra dribbling. Alltså. Men dels för vad jag har hört innan och dels för vad jag själv tycker och tänker. Magkänsla. Jag har väl alltid kollat på Frölunda. Så det var ganska enkelt för mig. Skitkul att vara här nu. Jag har väl fått möjligheten att vinna ganska mycket faktiskt. TV-pucken, J18 och J20. Men så alla är väl olika, så det är väl svårt att sätta vad som är bäst. Men ja, nu senast var det J20. Och det är klart det står ganska högt. Ja, det var väl absolut nu den här säsongen. Det var allting som hände. Fantastiskt bra säsong hade vi och jag såg verkligen fram emot de här matcherna. Sen blev det väl lite tomt. Så det var tråkigt avslut, men ja, nu är det bara blicka framåt nu här. Och det känns jättebra nu från början. Men vad jag hört så kör de på ganska bra här nere. Och det har väl varit de två första dagarna här också. Det kommer bli en kul sommar och se fram emot det. Ja, du säger ju Gävle. Många säger att du börjar Gävle. Det är inte ens mitt i Sverige. Men ja, huvudstaden i Sverige är Kramfors då, där man kommer ifrån.